Vad? Han är här! Han är här! Oh shit! Var tog han vägen? Åh! Oh. Ah, kom ut den! Oh shit, okej, han byggde en trapp upp dit. Okej, vi fick han, Wow, crap a doodle, jag vet inte riktigt vad jag gör just nu, men jag hittar en jäkla massa vapen. God afton, gott folk och gott och varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter Tomu och nu ska vi testa ett spel som heter Fortnite. Jag bara älskar, vänta, kan jag slå er? Nej, det kan jag inte. Ja, det här är en lobby innan såklart. Det här är alltså ett Battle Royale-spel som handlar lite grann om, ja men ni vet Hunger Games, filmen alltså, och böckerna, herregud. Man blir nedsläppt på en ö eller på ett ställe och tillsammans så ska man, man ska bli den sista kvar som överlever. Och det är det här spelet går ut på. Och man kan bygga saker tydligen, man kan så bygga baser och mina och, det verkar riktigt häftigt. Och det här är första gången jag startar upp spelet och jag har aldrig sett någon annan spelare heller. Däremot har jag hört många prata gott om det, så det ska bli väldigt intressant. Den första frågan är, varför har inte jag någon vapen? Varför har jag bara en pickaxe? F1 efter... Oh! Okej, så här kan man bygga sen. Se så trevligt! Underbart! Men, ja. Som sagt, jag skulle uppskatta om jag kunde ha ett vapen också. Det kanske man hittar någonstans ute i världen sen. Vad vet jag. Du verkar lite förbannad på den här bilen. Ja, den är... Alltså, kolla cartooniga stilen! Ni som har följt mig på min kanal vet att jag älskar den här stilen alltså. Det är så jäkla nice. Doors will open in 8 seconds, okej? Okay? Vänta. Okej. Jag tror alla spelare är här inne nu. Jajamän. Och så ska man hoppa ut på den här ön vart man vill. Ska vi hoppa ut nu då? Wow, okej. Okay. Är vi ensamma här eller? Där borta är bussen. Vi får se vart vi hamnar. Känns ju som att de här, det är något hus här nere. Vi testar att dra dit. Dock så känns det också som att okej, vi ska ut vår lilla parachute. Det känns som att det är fler som kommer att landa här. Gör inte det? Nej. Finns det ingen lättare sätt att, snabbare sätt att åka ner på? Okej, han vill också dit. Kan jag ta den här bilen? Det hade jag uppskattat. Hade uppskattat om jag kunde ta den här bilen, för han kommer säkert döda igen mig nu och det vill inte jag. Okej, all right. Jag kunde inte ta den här bilen. Jag springer härifrån. Där borta är ett gammalt hus. Typ ett ruckelhus är det. Vi gör ett försök att springa dit. Nu vet den där killen bakom oss att vi var här förmodligen, så han kommer säkert springa efter oss och försöka döda oss. Men jag tror vi kan klara det. Bara vi får lite vapen som kan försvara oss själva. Det hade varit jättebra. Det ligger någonting här inne. Fast kan vara bra. Kom igen nu. Jag kan ju inte alla kontroller heller. Ammo shells. Här har vi ett vapen i alla fall. Det tackar vi för. Då ska vi se. Ser vi någon här? Nej. Sen antar jag att kartan kommer bli mindre och mindre. Här har vi hela kartan att jobba på alltså. Så kommer det säkert komma in och rök eller någonting. Det är väl precis som Battlegrounds och H1. Storm Eye Shrinks i 3 minuter. Ja, inom 3 minuter så kommer den här ringen minskas. Och som ni ser, jag är utanför ringen. Så vi behöver springa. Är det ditåt där ungefär va? Okej. Men borde inte den här killen som var här då? Han borde ju springa förbi oss då. Kan vi ligga lite bakhåll liksom? Nej, jag hör någon. Jag hör någon här. Wow, den där såg ännu bättre ut. Den tar vi som polisen. Vi drar åt det här hållet. Nu vet inte jag heller om man kan ha bilar i det här spelet. Men vi utgår från att vi måste springa till fots. Jag skulle också vilja testa det här med mining och att man bygger saker och det. Men jag känner att jag inte riktigt har tid för det just nu. För jag måste se tillbaka in i den här ringen. För är inte jag inne i den här ringen när tiden har gått ner. Alltså om 2 minuter. Då kommer jag dö förmodligen. Så första målet är att bara ta oss innanför den här säkerhetszonen. Okej. Okay. All right. Ingen här. Trevligt. Trevligt. Bra. Det gillar vi. Okej.
Hur ser man hur många som är kvar på kartan? Eller på... För vi blir ju färre och färre så att säga. Ah, 47 kvar här. Vi var 100 från början tror jag. Är det någon som har byggt den där? Jag tror inte det. Vi var 100 från början. Och nu är bara 47 kvar. Så det minskas ju hela tiden. Men här framme har vi nog säkerheten. Kan jag öppna den här? Nej. Kanske inte. Ja, vi springer in hit. Det är så lugnt och fridfullt här. Alltså det är ju fantastiskt fint det här spelet. Det här lilla tornet tror jag ligger innanför säkerhetszonen. Jag tror det faktiskt att den ligger precis innanför. Så vi kanske kan ta oss upp här. På något vis. Åh, hej! Nej. Ah, jag förstår. Behöver jag bygga någonting här nu för att komma upp? En trappa! En trappa! Kom igen nu! Bygg en trappa! Bask! Busk! Ah, vi har inte tillräckligt med material. Okej, okay. All right. För att vi ska kunna ta oss upp här nu så behöver vi mina lite grann. Eller vi behöver ett träd. Så vi kollar om vi kan hugga ner det här trädet. Det kunde vi! Tror jag! Ah, nice. Hur mycket träd fick vi? Hur mycket träd behöver vi? F3. Okej. Hoppas ingen kommer nu. Ah, tackar så mycket! Då kan jag komma upp här. Fast det hjälper kanske inte oss så mycket. Storm shrinks. Okej, okay, inom 2 minuter så kommer det här ringen att minskas ytterligare en gång. Så vi borde inte hänga kvar här allt för länge tycker jag. Vi borde vara säkra här i ryggen va? Precis, vi borde vara säkra. Där. Jag ser den där borta. Okej. Vi tar det lugnt nu. Okej. Helt säker på att jag såg en snubbe där borta. Undrar om han kommer komma hit. All right. Han måste ha sprungit upp här för backarna va? Jag tror det. Jag sitter faktiskt och chillar här en liten stund. Inom 2 minuter kommer vi få en ny ring. Och då måste vi bege oss dit. Men just nu vet inte jag vart den ringen kommer hamna. Den kommer hamna någonstans inom den här ringen såklart. Men jag får sitta här och chilla så länge. Jag hör att det springer någon här. Wow. Han är här. Oh shit. Var tog han vägen? Skjuten! Okej, han byggde en trapp upp dit. Jag förstår. Undrar om det här är så smart att du går ut. Han måste ju ha blivit jätteskadad där. Okej, vi fick han. Åh, kolla på alla vapen vi hittar. Wow, crap a doodle, jag vet inte riktigt vad jag gör just nu. Men jag hittar en jäkla massa vapen. Okej. Snyggt. Vilket vapen ska jag ha? Jag kan ju ingenting om det här nu. Vad är det här? Ja, den där verkar nice i och för sig. Är det här en hagelbrakare? Vilken jävla tur jag hade där. Vi måste röra oss härifrån. Nu kan jag ha missat något bra loot där säkert. Men vi drar härifrån. Om 20 sekunder kommer vi få en ny ring. Och då kommer vi... då behöver vi färdas... Och det var där borta skjuter några. Jag glider upp lite bakifrån. Så kanske jag kan... Okej. Jag använder den nya vapnet som jag hittar. Okej. Vart kan jag ha tagit vägen? Han måste ju varit här någonstans. Jag tror han sprang in i den här hyddan till vänster ovanför mig här. Okej, vi har lång bit att gå. Men då borde ju den där snubben, han borde ju springa förbi mig då. Så kanske vi kan sitta och campa och plocka ut den på det viset. Där. Så kan. Nice. Okej. Nu har jag koll på honom i alla fall. Typ. Vart tog han vägen?
Åh nej. Där uppe är också han. Där borta var han. Åh, jag fick han, jag fick han, jag fick han. Åh, nice. All right. Nej! Ah, fick mig! Rackars bananer! Okej, men fattig, jag tyckte om det här konceptet. Ja, det här var första gången jag spelat någonsin. Jag tyckte att det var superkul. Faktiskt, jag gillar det. Och sen stilen på allting. Jag tycker också det är häftigt att man kan bygga saker. Att man bygger sig trappor upp och grejer för att ta sig vidare. Lämna massa tummar upp ifall ni vill se mig fortsätta med den här spelserien. Och glöm inte att tryck på den här videon som kommer ploppa upp här efter jag har snackat färdigt. Så får ni ha det så bra, ses vi nästa gång. Till andra menu och tjingelichong.